Jag ser det här som ett led i det att vi försöker utveckla dels vår studiemiljö och också miljön för våra lärare. Det vill säga att vi får både studerande och personal att trivas bättre här på Hanken. Ett område som jag speciellt är glad över så är den studiemiljön som vi har skapat där nere i biblioteket. Jag tycker att det blir jättefint tillsammans. De här gröna stolarna och de här gröna väggarna är någonting som jag tycker att det är verkligen en fin utveckling här. Jag tror att vi alla uppskattar de här väggarna. På kvällarna så märker man ju faktiskt att det lyser de här gröna väggarna där nere i det där i Hankens foyer. Och det, så jag tycker att det skapar en trivselfaktor och verkligen en känsla av att vi också då när det är mörkt och kallt och grått där ute så har vi det grönt här inne. Jag tycker navorna passar väl in här i vår image. Så tycker jag att det är en del av studiemiljön att vi vill skapa en högklassig miljö. Men å andra sidan igen så vill vi också se till att vi har alla förutsättningar och möjligheter att studera runt dygnet runt här på Hanken. Och det här gör faktiskt att inneluften är bättre här och jag tror att vi orkar bättre.